Så, då vill jag be att få hälsa er välkomna till kvällens fullmäktige sammanträde som är härmed förklarat för öppnat. Vi börjar med upprop. Varsågod. Då börjar jag med att fråga om det är någon som är närvarande som inte har kunnat logga in. Agneta? Någon annan som är... Där har vi en. Vem är du? Men du är inte inne. Logga in. Du håller på. Nu så. Nelly Krabbe. Nej, hon är inte här. Är hon här? Okej, är det någon kvar som fortfarande inte är inloggad? Nej, då tolkar jag det som att ni alla är... Nej, Urban loggade ut. Nu är det inne, okej. För Nelly Krabbe, Vänsterpartiet, tjänstgör Pierre Bäckman, Vänsterpartiet. För Kristoffer Manno, Centerpartiet, tjänstgör Ann-Kristin Jonsson. För Anna Wallentheim, Socialdemokraterna, tjänstgör Ingrid Nyman. Och för Magnus Åkerborn, Vänsterpartiet, tjänstgör Anita Petersson. Kan vi med det anse en omgång justerad? Svarar jag. Vi ska då välja justerare och förslagna är Patrik Jönsson och Irene Nilsson med Simon Berneblad och Ulrika Widmark som Barnekov Widmark som ersättare. Kan vi välja dessa? Så att ja. Och därmed så går vi då vidare till frågor och interpellationer. Vi kommer börja med att hantera frågorna och därefter hantera interpellationerna. Sålunda så är först ut fråga till kommunstyrelsens ordförande Lena Wallentheim, Socialdemokraterna. När tänker minoritetsstyret påbörja planerna för simhalsbadets användning framgent och hur kommer vi i oppositionen att få vara med i diskussionerna? Vi ska då börja med att fråga om frågan får ställas. Så att jag. Ordet går då till Lena Wallentheim. Varsågod, Socialdemokraterna. Ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare och media. Ja, får väl tacka för frågan. Jag skulle egentligen kunna börja med att säga så här. Jag tycker det är roligt när alla börjar ändå fundera på vad ska ställas om nu med tanke på det nya badhuset som håller på att byggas. Därför att jag kan bara säga så här, när jag satt i styrgruppen när vi höll på med badhuset tog jag upp frågan flera gånger om det inte var dags att börja prata om dem. Anläggningar, det vill säga kupolen i det här fallet och även varmvattenbadet. Vad som ska hända den dagen vårt nya badhus står klart. Och det är klart att många tror jag som sitter i den här salen tänker att det finns ju ett stort behov kanske för vårt föreningsliv att titta på just de här lokalerna. Men det är ju ändå så att vi måste liksom lite grann jobba utifrån de här riktlinjerna vi har när det gäller lokalförsörjning. Och då menar jag att det är ju den förvaltningen och den nämnden i sådana fall som kommer fram en framställan till lokalförsörjning om vad man vill ställa om i det här fallet kupolen. Och också att man då diskuterar det i budgetberedning, de medel som behöver läggas. Och det är ju från 26 kan man väl säga som man behöver ju liksom kunna påbörja någonting när det nya badet står klart och de baden inte kommer att vara verksamma som i badhusdelen längre. Så att jag tänker att i diskussionerna både i nämnden och sen när vi kommer fram i budgetdiskussionerna så är alla som sitter i nämnden och alla partier som sitter här med i de diskussionerna och får framföra vad man tycker i sådana fall att det vore viktigt att vi ställer om våra de badhusen som då inte längre ska fungera som badhus. Tack för det och återgå till Hanna Nilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod.
Tack för det, ordförande. Fullmäktigeledamöter och åhörare, Lena. Jag tackar för svaret såklart. Och du var inne lite på det som vi hade en diskussion. För vi var lite osäkra på var ligger den här frågan egentligen. Är det nämnden som ska ta det? Är det badhusgruppen? Det tycker jag kanske är fel. Men det ligger ju i hela detta. Och jag tänker som så att det är ganska viktigt att vi kommer igång med det. Så att vi inte har en simhall, eller en gammal simhall då, som står helt tom och förfaller. Utan att vi i god tid kommer fram till planer med vad vi faktiskt vill göra med den. Men jag tackar för det, och om jag har läst dig rätt så ligger frågan i tekniska och i budgetberedningen, och så får vi se framgent vad alla partier lägger fram. Tack. Tack för det. Fint att vi inte har några fler talare på listan. Vi har Lena på gång i alla fall, så då går det till Lena Wallentheim, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag sa också så här, Hanna, jag vet inte om du missuppfattade mig eller ville kanske missuppfatta mig, men det är ju ändå så, va, att om man kommer fram till att vi har ett stort behov av lokaler för vårt föreningsliv till exempel, så växer ju den frågan och den diskussionen i kultur och fritid. Kultur och fritid säger till lokal, alltså när man lämnar in sina lokalbehov till tekniskan, och sen från tekniskan presenterar man ju då vilka saker som behöver göras och hur mycket pengar det kostar, och då det ju liksom går det ju så småningom till budgetberedningen. Men det är de som kan verksamheterna och föreningslivets behov bäst, det är ju ändå kultur och fritid. Det får vi ju aldrig ta ifrån dem, och det är ju de som måste diskutera i sådana fall vilka föreningar har ett stort behov. Och hur skulle man kunna i ordning ställa lokalerna i sådana fall? Så att det får ju börja den diskussionen i den nämnden. Tack för det. Och jag finner då åt att vi inte har några fler talare på listan. Jag frågar därför om vi kan anse frågan besvarad. Så att ja. Vi går då vidare till fråga till Bo Persson, ordförande miljö- och stadsbyggnadsförvaltningen, eller stadsbyggnadsnämnden ska jag säga, om klimatväxlingsmodellen. Vi börjar då med att fråga om frågan får ställas. Så att ja. Ordet går till Bo Persson. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare och media. Frågan om införande av en så kallad klimatväxlingsmodell har ju hanterats både i miljö- och stadsbyggnadsnämnden, KS och kommunfullmäktige under 2021 och 2022. Fullmäktige beslöt paragraf 13, 25 januari 2021, alltså för 3 år sedan, att klimatväxling ska införas i Hässleholms kommun enligt en modell som presenteras för KS under 2021. Och den skulle hanteras av miljö- och stadsbyggnadsnämnden. Det togs fram utredning och förslag, presenterades för kommunstyrelsen, och efter en återremiss i december 2021 så antogs den med vissa tillägg april 2023. Modellen innebär ju korthet att en avgift läggs på förvaltningarnas fossilbränsleanvända resor, och pengarna växlas inom organisationen för att stimulera fossilbränslefri verksamhet. Ett internt ekonomiskt styrmedel alltså. Kring midsommar samma år beslöts att modellen skulle tas i drift 1 oktober 2022. Men det blev aldrig så. Istället diskuterades ärendet i samband med budget. Och kommunfullmäktige beslöt den 5 december 2022 i samband med behandling av budget att ge ett uppdrag till miljö- och stadsbyggnadsnämnden. Jag citerar, klimatväxlingsmodellen pausas från och med den 1 januari 2023 till och med den 31 december 2024. Och pausningen gäller alltså även innevarande år 2024. Om man därefter önskar återuppta klimatväxlingsmodellen eller om man vill förlänga pausningen, så behövs ett nytt besked i samband med budget för 2025. Och mot bakgrund av ärendets tidigare behandling så får lämpligen frågan hanteras av budgetberedningen inför budget 2025. Tack för det, och ordet går då till Paul Thun, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande, presidie. Vi vill tacka för svaret, Bo. Mycket bra. Samtidigt så måste jag beklaga att du har fått det här mindre genomtänkta ärendet i ditt knä att ta hand om. Men det är inget man väljer alltid. Så är det.
Ja, i vanlig ordning så tycker vi med syn om kommunens skattebetalare, eftersom den här klimatväxlingen, som det så vackert heter, den drabbar bara våra skattebetalare. Det är röda träpengar som skaffar en väldig massa administration, och administration kostar, det vet vi. Så ja, vi ser fram emot att få ta upp den till diskussion när det väl blir dags. Tack så mycket. Tack för det. Finner då att vi inte har några fler talare på listan, och jag frågar därför om vi kan anse frågan besvarad, svarade jag. Vi går då vidare till interpellation till miljö- och stadsbyggnadsnämndens ordförande Bo Persson. Hur arbetar miljö- och stadsbyggnadsnämnden med citat fake views, slutcitat? Och vi börjar då med att fråga om interpellationen får ställas, svarade jag. Ordet går då till Bo Persson, Moderaterna. Varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare och media. Jag ska försöka svara på den här interpellationen om fake views, eller visionsbilder kan man också kalla det för. Tar vi detaljplaner först så ställer kommunen krav på att visualiseringarna ska visa det som planen tillåter. Och detaljplaner är som ni vet ofta flexibla och gör att illustrationerna är exempel på hur ett område kan utformas. Det brukar beskrivas i bildtexten att det ska ses som ett exempel. Ofta ställer då detaljplanerna inga exakta krav på hur en byggnad ska gestaltas. Det gäller fasad, fönster, kulör och så vidare. Så det är möjligt för olika typer av byggnader att uppföras. Och det är ju en avvägning då i planhandlingarna mellan att visa hur området kan komma att se ut och samtidigt inte ge några falska förhoppningar eller missvisande bilder. Vi anser då att det är viktigt att komplettera text och bild för att ge en så bra uppfattning som möjligt om bebyggelsen som planen medger. Det är alltså snarare en bild av kommande bebyggelses omfattning och skala snarare än dess detaljer. Tittar man sen på strategier och översiktsplaner så är det en skala som är ännu större och ännu mindre preciserad. Och då gör visualiseringarna, görs de ännu mer oprecisa. Det visar de breda penseldragen som man brukar säga för kommunens markanvändning. I samband med bygglov så kan då miljö- och stadsbyggnadsnämnden ställa andra krav på handlingarna. Då är det den faktiska utformningen som prövas. Och i det här skedet så avvägs då arkitekturen i förhållande till det som detaljplanen medger och hur byggnaden förhåller sig till omgivningen. Tack. Tack för det, och ordet går då till Simon Bernblad, Kristdemokraterna. Varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare, tack för ordet. Och tack för svaret, Bo. Även om vi inte kan avhandla de bitarna jag kanske egentligen vill komma åt här, så tycker jag ändå det är intressant att se hur du som ordförande och nämnden i sig egentligen arbetar med den typ av pedagogik som det här handlar om gentemot medborgarna. Byggnaderna och de visionsplaner som beskrivs och antas, det är ju trots allt saker som ska vara beständiga i kommunen och även i stadsbyggnaden, är så att det ska stå under ett 30, 40, 50-tal år. Och då är det ganska viktigt att det som presenteras också tydligt, så medborgarna i samband med samråd faktiskt förstår vad den här byggnationen kan innebära för deras område och egentligen på sikt avgöra om de ska överklaga eller ej. Så jag tackar för svaret och får väl be om att återkomma hur man kanske kan se detta på ett annat sätt. Tack. Tack för det. Ordet är fritt. Jag finner inte att vi har några fler talare på listan. Fråga då om vi kan anse interpellationen behandlad, svarade jag. Då går vi vidare till interpellation till Stefan Larsson, ordförande i barnutbildningsnämnden, gällande tidigare fattat beslut om att överklaga förvaltningsrättens dom angående utbetalning av bidrag till fristående förskolor i kommunen. Och vi börjar med att fråga om interpellationen får ställas, svarade jag. Ordet går till Stefan Larsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och hörare. Hanna Nilsson har ställt tre frågor i sin interpellation här. Och den första, varför föreslog och beslutades det att nämnden skulle överklaga?
Svaret är att förvaltningen arbetade under tidspress för att få fram ett underlag för förutsättningarna om ett överklagande kan anses få gehör i den högre instansen. Förvaltningen anser sig ha gjort rätt i bidragsberäkningen, men regelverk för beräkning tolkas väldigt olika bland landets kommuner. Hur bidraget beräknas är inte föremål för ett politiskt beslut. Däremot krävs att överklaga beslutet från förvaltningsrätten ett nämndbeslut. Vid nämndens ordinarie sammanträde fordras ett beslut om vi avsåg att överklaga. Att vänta med ett sådant beslut så skulle tidsfristen för att överklaga löpt ut. Så ytterst kan man säga att det handlar om vilket förtroende man har för förvaltningen. Andra frågan, varför och vilken anledning ändrar ni er frågan? Efter nämndens ordinarie sammanträde så fick förvaltningen kompletterande muntliga uppgifter från extern jurist som granskat flera liknande ärende bland de cirka 700 ärende som handlar om överklagande och bidragsberäkning. Förvaltningens råd var då att inte gå vidare med överklagandet. Detta innebar att det krävdes ett nämndsbeslut som måste upphävas. Och den tredje frågan, hur mycket kostade mötet skattebetalare? Och enligt förvaltningen 13 923 kronor. Tack. Tack för det. Och ordet går då till Hanna Nilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Fullmäktigeledamöter och åhörare. Stefan, jag tackar för svaret. Jag är faktiskt väldigt nöjd med det här svaret. Utifrån sett så såg ju detta väldigt märkligt ut, hela händelsen från början till slut, men när man gjorde på det här viset. Men med det här svaret har vi fått en liten annan förståelse och jag tackar för det. Så får vi se hur det här landar. Tack! Tack för det. Jag finner då att vi inte har några fler talare på listan och jag frågar därför om vi kan anse interpellationen behandlad, sa jag. Därmed så går vi också vidare till valärenden. Vi ska då börja med valberedningsärenden. Först ut har vi då avsägelse av uppdrag som ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Varsågod. Yes, då är det en avsägelse av uppdrag som ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Där valberedningen föreslår kommunfullmäktige att utse Sara Abdul Samad från Socialdemokraterna till ny ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Tack för det. Lämnar ordet fritt. Finna att vi inte har några talare. Kan vi besluta enligt med valberedningsförslag? Svarar jag. Därmed vidare till avsägelse och uppdrag som ersättare med det av stadsbyggnadsnämnden. Varsågod. Valberedningen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. Att avsägelsen beviljas och Roland Blomqvist från Kristdemokraterna utses till ny ersättare i miljö- och stadsbyggnadsnämnden. Tack. Lämnar ordet fritt. Finna att vi inte har några talare. Frågan vi inte kan gå till beslut. Svar till ja. Till början ska vi bevilja avsägelsen. Kan vi göra på det viset? Svar till ja. Fråga också om vi kan utse Roland Blomqvist till ny ersättare med stadsbyggnadsnämnden. Svar är ja. Därmed så går vi vidare till avsägelseuppdrag som ledamot i barn- och utbildningsnämnden. Varsågod. Valberedningen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. Avsägelsen beviljas och Ulf Berggren, Sverigedemokraterna, utses till ny ledamot i barn- och utbildningsnämnden. Tack för det. Lämnar ordet fritt. Finna att vi inte har några talare på listan. Frågan om vi kan gå till beslut. Svar till ja. Vi ska först bevilja avsägelsen. Kan vi göra på det viset? Svar till ja. Kan vi också utse Ulf Berggren till ny ledamot i barn- och utbildningsnämnden? Svar till ja. Vi går vidare till avsägelse av uppdrag som andre vice ordförande i barn- och utbildningsnämnden samt ersättare kommunstyrelsen. Varsågod. Valberedningen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. 1. Avsägelserna beviljas. 2. Ulf Berggren från Sverigedemokraterna utses till andre vice ordförande i barn- och utbildningsnämnden. Och punkt 3. Mikael Jönsson Varg. Sverigedemokraterna utses till ersättare i kommunstyrelsen. Tack. Lämna ordet fritt. Inga talar på listan. Redogår till beslut. Svar till ja. Kan vi bevilja avsägelserna? Svar till ja. Kan vi också välja Ulf Berggren, Sverigedemokraterna, till andre vice ordförande i barn- och utbildningsnämnden? Svar till ja. Kan vi utse Mikael Jönsson precis, danskt efternamn, till ersättare i kommunstyrelsen, svarar det också ja. Och därmed så går vi vidare till avsägelse och uppdrag som ledamot till Hässleholm ABs styrelse. Varsågod. Valberedningen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. Att avsägelsen beviljas och att Björn Holgersson från Socialdemokraterna utses till ledamot i styrelsen för Hässleholm AB. Tack. Lämna ordet fritt. Finna att vi har Ulf Berggren på talarlistan. Varsågod. Det kan du få. Tack.
Då tackar vi för det. Då har vi åter ingen talare på listan när frågan redo går till beslut, svarar jag. Till att börja med så undrar jag om det är fullmäktigemening att bevilja avsägelsen, svarar jag. Kan vi också utse Björn Holgersson, Socialdemokraterna, till ny ledamot i styrelsen för Hässleholm AB, svarar också ja. Därmed så går vi vidare till punkten nummer 6, avsägelse och uppdrag som första vice ordförande tillika ledamot i miljö- och stadsbyggnadsnämnden och ledamot i kommunfullmäktige. Varsågod. Valberedningen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. Avsägelserna beviljas från och med den 31 januari 2024. Ann Olausson från Socialdemokraterna, för närvarande ledamot i miljö- och stadsbyggnadsnämnden, utses till första vice ordförande från och med den 31 januari 2024. Som ny ledamot i följdvalet efter henne föreslås Sofia Knutsson från Socialdemokraterna, som för närvarande är ersättare i nämnden. Punkt 3. Ingrid Videll från Centerpartiet utses till ny ersättare i nämnden i följdvalet efter Sofia Knutsson. Punkt 4. Ny sammanräkning begärs hos Länsstyrelsen avseende det uppdraget i kommunfullmäktige. Lämnar ordet fritt. Finner att vi inte har några talare på listan. Redo till beslut. Så till jag. Vi börjar då med att fråga om avsägelse kan beviljas från och med idag. Så till jag. På punkt nummer 2. Vi kommer till omedelbar avstäng. Annie Olofsson kan utses till första vice ordförande från och med idag. 31 januari 2024 och som ny ledamot i följdvalet också utse Sofia Knutsson. Kan vi göra på det viset? Så att ja. Kan vi också utse Ingrid Videll till ny ersättare i nämnden i följdvalet efter Sofia Knutsson? Så att också ja. Och kan vi även bevilja begära en ny sammanräkning hos Länsstyrelsen avseende uppdraget i kommunfullmäktige? Så att ja. Och vi frågar också som ett tillägg om det är så att vi kan anse den här paragrafen omedelbart justerad. Så att ja. Därmed så går vi vidare till valärenden och det är då avsägelse och uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige. Varsågod. Kristoffer Mann från Centerpartiet avsäger sig uppdraget som ledamot i kommunfullmäktige. Avsägelsen ska beviljas och ny sammanräkning begäras hos Länsstyrelsen. Kan vi bevilja avsägelsen och begära ny sammanräkning hos Länsstyrelsen? Så att ja. Nästa punkt är också avsägelse och uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige. Varsågod. Kristina Lind från Moderaterna avsäger sig uppdraget som ledamot i kommunfullmäktige från och med den 1 februari 2024. Avsägelsen ska beviljas och ny sammanräkning begäras hos Länsstyrelsen. Tack för det. Kan vi bevilja avsägelsen och begära ny sammanräkning? Så att ja. Och därmed så går vi vidare till punkt nummer 3 som är anmälningsärenden. Varsågod. Kommunfullmäktige beslutar att lägga följande anmälningsärenden med godkännande till handlingarna. Tack för det. Lämnar ordet fritt. Finner att vi inte har några talare på listan. Redo går till beslut. Svar till ja. Kan vi bifalla liggande förslag? Svar till också ja. Och därmed så går vi vidare till ärende nummer 4 som är inlämnade motioner. Jag frågar om fullmäktige kan anse sig ha tagit del av dem och skicka vidare för behandling. Svar till ja. Därmed så går vi då vidare till punkten nummer 5 som är ändring av plan- och bygglovstaxa inklusive mät- och karttaxa. Varsågod. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. Kommunfullmäktige antar reviderad plan- och bygglovstaxa inklusive mät- och karttaxa att gälla från och med den 9 februari 2024. Tack för det. Lämnar ordet fritt. Vi har Anders Edvall, Centerpartiet på tallistan. Varsågod. Ingen handsprit här, men det var en parentes. Ah, vi hoppar den. Ordförande, ledamöter, åhörare och media. Under förra kommunfullmäktige så återremitterades ju detta ärende efter att jag hade förklarat att vi har en av Sveriges mest komplicerade bygglovstaxor. Det här hörsammades trevligt nog av kommunfullmäktige och ärendet återremitterades för att taxan skulle göras om och göras mer lättförståelig. Ordförande, bygglovstaxan är inte förändrad. Ärendet är inte förändrat. Ingenting har skett förutom att vi nu på nästa fullmäktige står och stampar med samma handlingar som vi gjorde sist. Jag trodde att med det nya styret med SOM skulle respekten för demokratin återvända. Respekten att följa fullmäktiges beslut. Ordförande, det visar sig att jag tyvärr var naiv i denna fråga.
Jag trodde att det styrande skulle hjälpa till att minska det här politikerföraktet. Jag hade tyvärr fel. Jag blev både bedrövad och ledsen. Jag har nu fått förklarat av mig att Miljö- och stadsbyggnad avser nu att under våren ta tag i och skapa en ny taxa som är mer lättförståelig, som ska presenteras och förhoppningsvis börja gälla 2025 den 1 januari. Men man kan inte vänta, anser man. Man anser att det är bråttom, att det är akut, att vi måste ändra två delar innan vi kan ändra den här taxan till att den ska bli lättförståelig. De delarna man vill göra är att man vill införa en enkel nybyggnadskarta. En enkel nybyggnadskarta med höjder som inte finns idag. Och man vill ha en möjlighet att kunna ta ut pengar för att göra lägeskontroller. Eftersom nu Miljö- och stadsbyggnadsnämnden och kommunstyrelsen anser att det här är akut, så har jag grävt djupare i vad det här skulle innebära för våra skattebetalare, invånare och företagare som helt enkelt vill under den här tiden fram tills den nya taxan tas fram söker bygglov vad det skulle innebära. Redan idag så erbjuder vi en enkel nybyggnadskarta i Hässleholms kommun. Enligt hemsidan så kostar den 3 782 kronor för ett enbostadshus. Nu vill man införa en enkel nybyggnadskarta. Den här som helt enkelt innebär att det bara ska finnas läget med placeringen. Det intressanta här är att den gäller inte än, för vi har inte tagit taxan. Ändå så hittar vi den här på Hässleholms kommuns hemsida och kan beställas idag. Den här enkla nybyggnadskartan utan höjder. Jag kan tycka det är märkligt när vi inte har tagit taxan i fullmäktige. Så där har jag faktiskt en fråga till styret, att föregriper ni de politiska besluten eller det har bara blivit fel den här gången? Den här nybyggnadskartan som i alla fall vi ska besluta om här idag, som ska vara den här enkla med bara placering. Den ska ju bara beskriva exakt var byggnaderna ligger någonstans. Och varför behöver man en nybyggnadskarta för det? Vilka ärende gäller det och varför? Och därför var jag tvungen att gräva ännu djupare för att hitta det här svaret, vad detta skulle innebära. Idag när någon söker bygglov på till exempel en tillbyggnad av sitt hus. Man söker kanske, har kanske en hus eller stuga, vill bygga ett uterum. Då kan man enligt plan- och bygglagen väldigt enkelt ta en situationsplan. En situationsplan hämtar du genom att gå in på Lantmäteriets hemsida, skriva ut den över var din fastighet ligger. Sen ritar du in den ifrån var huset är. Det vill säga om du ska ha ett uterum på 4x6 meter så ritar du in det på ritning och kan använda det. Det intressanta med detta, det är ju att det är miljö- och stadsbyggnad som avgör om man får använda en sån ritning eller inte. Och det har man kunnat använda innan en sån här enkel situationsplan. Men fattar ni i fullmäktige idag det här beslutet om att det ska vara en enkel nybyggnadskarta utan höjder, då kan man enkelt kräva att varje sånt här bygglov som man gör ska ha en skapad nybyggnadskarta från Hässleholms kommun. Och då ökar vi ju enbart byråkratin. Och vi ökar kostnaden för medborgarna som skulle vilja söka ett bygglov här. Det är ju märkligt också att den nybyggnadskartan man tar ut, den gäller ju bara i 2 år. Det är inte så att en byggnad flyttar sig på 2 år. Men skulle någon vilja göra någonting annat med den nybyggnadskartan man betalt för en gång, så använder de 2 år senare så får du betala en ny nybyggnadskarta till Hässleholms kommun. Jag har även fått en annan förklaring. En nybyggnadskarta, varför det behövs. Och det är så att det finns en risk att byggnaderna eller tillbyggnaden placeras felaktigt. Det vill säga att den skulle hamna på ett ställe där man inte får göra om man inte har en nybyggnadskarta från Hässleholms kommun. Och då kan jag ju tycka det är märkligt. Bara för att alla byggnader som finns i Hässleholms kommun, som inte är svartbyggen för att lägga till det, de har ju getts ett bygglov av Hässleholms kommun en gång i tiden. Vilket betyder att Hässleholms kommun har både gett ett godkännande för ett bygglov och vet även var den är placerad. Att Hässleholms kommun inte har mätt in denna byggnaden, det kan inte vara fastighetsägarens bekymmer och problem. Och vi ska inte lasta fler kostnader på en fastighetsägare när de vill göra något positivt för den här kommunen. Jag ser inte detta på något annat sätt än att det enda vi gör är att plocka ut en smygavgift. Vi vill att det ska komma in mer pengar till miljö- och stadsbyggnad. Pengar som det är mycket möjligt att de behövs, men det ska inte tas där om vi vill ha en utveckling i kommunen.
Det andra man vill ändra i taxan, det är, som också är väldigt akut eftersom det kan inte väntas förrän vi har fått en ny taxa här. Det är så här att det står i tjänsteskrivelsen och det gäller lägeskontroll. Åtgärder som ibland utförs, till exempel transformatorstation, mur, uppförd i fastighetsgräns, masttorn plus teknikbod och marklov där handläggaren, observera, handläggaren bedömer att en lägeskontroll behövs innan slutbesked. Och om jag ska förenkla det då så är det ju så här att när du söker ett bygglov så ändrar vi också i taxan, som om ni tittar på det, så ska utstakning, det vill säga var ska det här sättas upp, får enbart göras av miljö- och stadsbyggnads egna personal eller av de certifierad och godkänd personal. Det betyder att platsen är redan klar, så då ska vi ut en gång till där fastighetsägaren ska betala att har ni verkligen satt det där vi har pekat att ni ska sätta det. Det vill säga att vi tar en extra avgift för att kontrollera oss själva som fastighet ska betala. Ordförande, jag hoppas innerligt att alla här nu har fått en klarhet i vad detta beslutet innebär. Det som kommer att yrka bifall till detta tycker att vi ska ha fortsatt bland de mest komplicerade taxorna i Sverige. Och det vill även att vi ska krama ur mer pengar från det som vill bygga och utveckla Hässleholms kommun till ingen nytta. Jag och Centerpartiet, vi använder det sunda förnuftet och yrkar avslag på detta. Tack, ordförande. Tack för det. Och ordet går då till Ulf Berggren, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och övriga deltagare. Ja, det var en fin redogörelse, Edvall. Ja, det var ju komplicerat innan, det har man ju förstått ju. Det blir inte lättare nu, även om jag förstod vad du menar. Så att, det är ju rätt kul att se vad min nya minoritetsstyret ska göra åt detta. Men jag instämmer i föregående talare och hans yrkande, herr ordförande. Förlåt. Och jag sa att jag instämmer med Edvalls yrkande. Yrka avslag. Noteras. Ja. Tack så mycket. Tack för det. Och då ska du till Ernst Härslå, Folkets Väl. Varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, det var en fullödig undersökning som Edvall har gjort, och det är förtjänstfullt. Vi i Folkets Väl noterade ju redan innan att inga som helst ändringar eller korrigeringar har gjorts vad gäller det tidigare återremissyrkandet. Ingenting därav syntes i dokumenten. Och sen så grottade vi inte ner oss i de nya tilläggsyrkandena från förvaltningen. Men det har ju andra ledamöter förtjänstfullt gjort, och vi instämmer i att så här kan vi helt enkelt inte ha det. Så vi tillstyrker Edvalls yrkande. Tack för det. Och då ska då till Christer Cesar, Kristdemokraterna. Varsågod. Ordförande, fullmäktige. Tack, Anders, för en bra redogörelse här. Det gick upp lite ljus här i huvudet på mig också. Jag har läst den här, men jag har inte förstått någonting nästan, för det är alldeles för mycket gånger och plus och minus och parametrar hit och dit. Så jag tycker det var en bra redogörelse du gjorde här, och jag yrkar avslag på ärendet. Tack för det. Det noteras, och återgår då till Bo Persson, Moderaterna. Han har inte tillgång till talarsystemet. Vi har en liten separat talarlista för honom. Varsågod. Tack för det. Jag skulle bara vilja göra lite förtydligande. Det är ju inte så att det är gratis idag, den här enkla nybyggnadskartan. Så att den här införandet av enkel nybyggnadskarta utan höjder skulle innebära en kostnadsbesparing för den som nyttjar de tjänsterna på en 20%. Så det är en förenkling för den som behöver tjänsterna. Sen när det gäller att ingenting har gjorts, så är det ju så att vi har en taxa idag som är baserad på debitering enligt yta. Och det är väldigt många tabeller.
Det kan vara väldigt svårt att sätta sig in i vad det innebär för kostnad. Men man kan inte på någon månad ta fram en ny taxa, utan vi hade diskuterat detta redan i höstas. Det togs ett beslut i Miljö- och stadsbyggnadsnämnden förra veckan att ge ett uppdrag till förvaltningen att ta fram en ny taxa. Och då måste vi titta på olika modeller, SKRs olika modeller, hur man kan förenkla taxan. Det finns kommuner som har gjort detta i Skåne, exempelvis Kävlinge. Göteborg, en storstad som har gjort detta. Förvaltningen har börjat att titta på olika modeller som ska presenteras. Och förhoppningsvis ska vi ha hittat en taxa som kan vara enkelt användbar före sommaren. Sen tar det, som ni vet, lite månader, lite veckor att få detta igenom i politiken. Förhoppningen är att vi ska hunnit arbeta fram en taxa som kan vara i drift 1 januari 2025. Tack. Tack för det, och det här inlägget har föranlett replik från Anders Edvall, Centerpartiet. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Tack, Bo. Då behöver jag förtydliga mig själv. Jag ifrågasätter inte att vi i framtiden behöver en enkel nybyggnadskarta för bara läget utan höjder. Det är inte det som jag har sagt här. Det man säger för att man vill trycka igenom hela ärendet är att det är akut. Att den taxan och den delen måste tas nu här idag. Det är en stor skillnad där jag precis har berättat varför det inte behövs. Vi kan invänta, vi kan avslå ärendet, invänta på den nya taxan kommer och ta allting då. Det behöver inte stressas. Två fel här blir inte ett rätt i slutändan. Det är den biten jag menar. Tack, ordförande. Tack för det. Och ordet går då till Lena Wallentheim, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande, jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Alltså jag tycker att det här blir, jag ska inte säga lite märkligt, men vi har ju den befintliga taxan. Och sen vill man göra ett par mindre smärre förändringar och föra in det här i taxisystemet. Och det är precis som Bo också tror jag sa, att det är ju ändå så att det som ligger ut på nätet och att vi ändå idag tim så att säga debiterar för jobbet vi gör, så tycker man ju naturligtvis som förvaltningen att det är väldigt bra att vi får in det i den taxan som finns fram tills dess vi liksom arbetar fram en ny taxa. Och det är väl rimligt att vi försöker samla det så det blir liksom i ett och samma dokument när vi pratar om taxisystemet. Det var de två förändringarna. Så även om man nu yrkar avslag på det här så har vi samma krångliga taxa skulle jag vilja säga, förutom de här två förändringarna. Och så kommer nämnden att ge i uppdrag att arbeta fram en ny taxa. Men vi har sett det så eftersom vi har diskuterat med förvaltningen att man kan ändå tycka att det är viktigt att de här två delarna kommer in i den befintliga taxan som vi har idag. Så att tro inte att man inte debiterar, men man debiterar en timtaxa till dem idag. Så det är inte så att från noll så kommer vi plötsligt att ta ut liksom avgifter från den enskilde. Utan det görs i form av timdebitering och det är enklare att få in det i taxesystemet. Därför yrkade vi ju på att ta det här nu samtidigt som nämnden då får i uppdrag. Eller från nämnden ger förvaltningen i uppdrag att just ta fram det här enklare, mer lättförståelig liksom, bygglovstaxa som är enklare för de flesta människor att förstå. Och då tycker jag att det blir, ja, nej, men vi fortsätter som vi gör idag, så timdebiterar vi istället för att arbeta in det i taxan, de här två punkterna. För det är ju inte så att man arbetar fram hela den här taxan på nolltid. Det kommer ju ta sin lilla tid, och för förvaltningen är det väl hemskt bra att kunna jobba med att ha en taxa som man jobbar efter. Så bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, och där inlägget har föranlett replik från Anders Edvall, Centerpartiet. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare.
Det Lena säger här tycker jag inte riktigt stämmer på en del. Och det har att göra med att i det här ärendet som är fullmäktige, där vi sitter och beslutar, står det ingenting om att vi ger ett uppdrag till miljö- och stadsbyggnad att de ska ta fram en ny taxa. Nu verkar det ju som ute efter att lyssna på Bo att man har gjort det i miljö- och stadsbyggnad, lagt det i nämnden. Men om man nu har lagt det i nämnden, varför kunde man inte ha gjort det tillägget i alla fall i återremissen? Man har ju inte behandlat återremissen överhuvudtaget och gett det den respekten som det behöver. Tack, ordförande. Tack för det. Finner då att vi inte har några fler talare på listan. Fråga om vi därmed kan se debatten avslutad. Så till jag. Då ska vi börja med att justera yrkanden. Bifall till kommunstyrelsen har yrkats av Lena Wallentheim. Avslag har yrkats av Anders Edvall och instämt i det har Ulf Berggren, Ernst Härslov och Christer Cesar gjort. Är de yrkanden av mig korrekt uppfattade? Så till jag. Kommer då att ställa kommunstyrelsen mot avslag. Jag frågar om det är fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag. Ja. Att bifalla Anders Edvalls avslagsyrkande. Ja. Finna att fullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Votering begärd och ska verkställas. Följande propositionsordning uppställs. Rösta ja för att bifalla kommunstyrelsens förslag. Rösta nej för att avslå den samma. Kan den propositionsordningen godkännas? Svart ja. Votering. Två personer som får avlägga sina röster manuellt. Björn Widmark, hur röstar du? Nej. Röstar nej. Och Daniel Talmid, hur röstar du? Röstar nej. Förklara då omröstningen avslutad. Den har då utfallit på så vis att 33 ledamöter har röstat ja, 28 har röstat nej. Sålunda har fullmäktige beslutat enligt med kommunstyrelsens förslag. Reservation, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna, Folkets väl och Centerpartiet. Bra, då går vi vidare till nästa punkt som är punkt nummer 6. Vattentjänstplan för Hässleholms kommun. Varsågod. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att anta föreliggande förslag till vattentjänstplan för Hässleholms kommun. Tack för det. Jag lämnar ordet fritt. Ernst är på gång. Då går det till Ernst Härslov, Folkets väl. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, det här ärendet, när man tittar lite närmare på det så finns det en hel del att anmärka på. Det står i beslutsunderlaget att det har skett förändringar i lagen om allmänna vattentjänster och att en ny lag trädde i kraft 1 januari 2023. Sen lite längre ner så står det att Hässleholms kommun har en VA-plan som antogs år 2020 och som gäller för hela kommunen då. Och då skriver man att denna utgör ett bra underlag för den kommunala VA-planeringen men uppfyller då inte de nya lagkraven för en vattentjänstplan. Då har man, och det stämmer ju, men då har man också
uteslutit en annan rätt så stor lagändring som gynnar de enskilda invånarna. Och framförallt gynnar de, eller tar särskilt hänsyn till de invånare som har enskilda avloppsanläggningar. Och Hässleholm är ju en kommun med stor landsbygd och ungefär en tredjedel av kommunens invånare bor på sådant sätt att man i princip har enskilda anläggningar, avloppsanläggningar. Så den här nya vattentjänstplanen som ligger i som beslutsunderlag har inte tagit hänsyn till de här nya lagkraven vad gäller då enskilda anläggningar. Och det finns flera olika ställen där man skulle kunna ta in detta i vattentjänstplanen. Jag ska nämna några. Det står till exempel på sidan 4. Så står det att i juni 2022 beslutade riksdagen om en ändring i lagen om allmänna vattentjänster. 6 § vattentjänstlagen. Och i den ändringen så ligger då att man ska ta särskild hänsyn till enskilda avlopp. Och alltså att väga deras funktion gentemot att installera kommunala anläggningar. Lite längre ner så står det faktiskt, man har redogjort för tidplanen för det här arbetet. Och då står det att under framtagandet har dialog och samråd kring vattentjänstplanens innehåll och framtagningsprocess skett med grannkommuner, myndigheter och VA-bolag. Ingenting med invånarna. Det är en tredjedel av vår kommuns invånare som är direkt berörda av det här. Och den dialogen har man inte bemödat sig om att ta. Man har skrivit då att man har tagit kontakt med olika samhällighetsföreningar. Jag har varit i kontakt med en förening, det finns ju många i kommunen, men jag har varit i kontakt med en förening och de säger att ingen har tagit kontakt med dem från kommunen. Trots att denna samhällighetsförening har givit alla kontaktuppgifter som kommunen kan tänkas vilja ha. Så där stämde inte det att man har haft dialog. Sen kan man undra över att remisstiden för det här, det låg mitt under semester. 4 veckor under semestertid. Och det är till och med så att länsstyrelsen har anmärkt på detta. Man tycker det är lite märkligt att lägga den här remisstiden under semestern och med en mycket kort tid. Så det här med dialog med de enskilda medborgarna, den har inte varit bra i det här förarbetet. Sen kan man gå vidare och titta på flera ställen. Nu ska vi se här. Jag kan ta på sidan 12 så står det att man måste ta hänsyn till lagen om allmänna vattentjänster, 6 §. Och då så hoppar man över 9 § som säger att om man ska inrätta sån här vattenområde så ska man ta hänsyn till de enskilda anläggningar som skulle kunna uppfylla de här behoven. På ett sätt så att människors hälsa och miljö inte skadas. Och det är ju rätt så väsentligt för alla de som bor på landet, har enskilda avlopp och kanske nu är nervösa, oroliga. Måste vi ansluta oss till ett kommande kommunalt VA-system som kanske kostar 100-150 000 kronor per installation?
Detta skriver man alltså ingenting om i vattentjänstplanen. Det finns också hänvisningar till den VA-utbyggnadsplan som finns för kommunen. På sidan 20 finns den. Och då så ser man att för olika områden, vilket år man beräknar sätta igång utbyggnaden. Och på de tre första så står det utbyggnad 2023. Och då vet ju alla att det har inte hänt någonting. Alltså man hänvisade då i underlaget till att detta var en bra VA-plan som vattentjänstplanen hänvisar till. Man borde kanske kunna säga någonting om att det här kommer att revideras. Tidplanerna är ju redan spräckta. Ja, där finns många ställen helt enkelt där man helt enkelt har bortsett ifrån de här nya lagändringarna som sagt ska ta särskild hänsyn till enskilda avlopp och deras möjligheter att ta hand om spillvatten. Så i och med alla de här osäkerheterna, framförallt för de enskilda medborgarna. Vi hörde i förra ärendet att medborgarna här som vill bygga, de är svårt gisslade av kommunens regler. Här har vi ytterligare ett exempel på detta. Och jag skulle vilja folkets väls vägnar då begära återremiss av ärendet. Och med motiveringen att vattentjänstplanen på ett tydligt och genomgående sätt ska spegla och lyfta fram den nya lagstiftningen som tar särskild hänsyn till enskilda avloppsanläggningar. Tack. Tack för det. Kan vi få den skriftligt där? Toppen. Då går ordet till Björn Widmark, Folkets väl. Därefter Bo Persson, Moderaterna. Varsågod. Ordförande, ledamöter, lyssnare och speciellt kanske ni som har en enskild anläggning för eget vatten och avlopp. Ernst lyfter upp främst då kostnaden för att ansluta sig och den enskildes möjlighet att kunna påverka det. Jag vill understryka att det rör då inte bara kostnaden. Ett enskilt avlopp, vi vet ju, och vatten, vi vet att kommunens vattenverksamhet är ett eftersatt underhåll som vi knappt kan tala om siffrorna. Vi har ju hört att det är 2 miljarder man vill ha kommunen ska borga för att göra arbeten som är eftersatta. De enskilda på landet, vi är flera stycken här som bor på landet, har enskilt vatten och enskilt avlopp. Det belastar inte någon annan än den enskilde. Här har diskuterats faktiskt, det är inte bestämt än, men att det skulle drabba skattekollektivet, den här gemensamhetsanläggningen. Det drabbar aldrig skattekollektiv när en enskild på landet, enskilt vatten och avlopp, gör åtgärder och underhåller sitt avlopp. Och kostnaderna är ganska stora, för kommunen bedriver mer eller mindre häxjakt på framförallt avloppsanläggningarna. Och de kostnader för den enskilda står för. Men då kommer vi till nästa sak. Vattnet och vattenkvaliteten. Alla kan inte ha ett enskilt avlopp, det begriper ju alla som ser hyreshusen och tät bebyggelse, att där måste vi ordna det på något annat sätt. Men den här övernitiskheten att alla ska ansluta sig, att kollektivet ska lyda överheten. Det är något nästan sjukt att förfölja och alla ska anslutas. Är man ansluten så har man ingen kontroll på sitt vatten. Det är många gånger som här i kommuner som har olika bakterier i sina vattenledningar och kör ut tankar så att kommuninvånarna, jag kommer ihåg för något år sedan, Östersund var väl en av dem som man kommer ihåg bäst på hur illa det var. Och det var avloppsläckage in i vattenledningarna. Jag vill inte vara ansluten i sådant om jag kan ha ett annat alternativ.
Och då ska inte staten eller kommunen tvinga på mig eller andra detta för att vi också ska. Likadant är det med avloppet. Det är, som jag sa, nästan övernitiskt av kommunen att granska och följa hur vi har det ställt med våra enskilda avlopp. Med våra trekammarbrunnar och infiltrationsbäddarna. Som flera stycken. Vi har fått göra ordning två stycken sådana. Det kostade då för 10 år sedan 70 000. Var? Bara infiltrationsbädden. Det var inget snack om det. Det var bara att betala. För det ska uppfylla alla regler. För att det ska vara så hygieniskt och så ska vi säga, skonsamt mot naturen som det bara går. Men om jag ansluter till kommunens avlopp. Och det börjar rinna baklänges så jag får in avloppsvattnet i källaren. Eller reningsverket inte kan ta emot det så man släpper orenat avloppsvatten ut i Finjasjön. Ja, då går det bra. Jag vill inte vara en del av det men jag kan undvika. Och ta större hänsyn till naturen och miljön. Ta inte och förfölj de enskilda som har en möjlighet. Och som säger att lagstiftningen också ger oss större möjligheter och rättigheter nu. Lägg det på minnet i er ambition att pådyvla alla era kollektiva lösningar. Hade jag breddat mitt avlopp, vilket har hänt en gång. Det var inte min fastighet, men en släkting. Ni kan ana vad som hände då. Men det händer inte när kommunen breddar och släpper ut allt i Finjasjön. Tack. Tack för det. Och ordet går då till Bo Persson, Moderaterna. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, åhörare och övriga. Jag vill bara påpeka att det har varit en väldigt snäv tidsram sedan statsmakterna beslöt att införa den här lagändringen. Senast 1 januari 2024 ska alla kommuner ha en aktuell vattentjänstplan. Och den ska då innehålla kommunens långsiktiga planering av hur behovet av allmänna vattentjänster ska tillgodoses. Märk väl att den här planen är inte juridiskt bindande. Och det är helt rätt som har sagts här att framöver så ska hänsyn tas också till enskilda anläggningar. Men det har inte funnits möjligheter i den här första vändan att ta med detta. Det kommer att bli revideringar. Den här vattentjänstplanen ska betraktas som ett första utkast. Och mycket av underlaget kommer från kommunens VA-plan från 2020. Revideringar och kompletteringar behöver göras till nästa version. Men tidsaspekten var 1 januari 2024. Och det har inte allt hunnit få med. Den utgår alltså från de här utbyggnadsområdena utgår också från gällande tidsplan som fanns när den här togs fram. HMAB har framhållit att man kanske behöver se över den här både verksamhetsområdet och tidsplanen. Men det får också komma i en revidering framöver. Tack. Tack för det. Och det här inlägget har föranlett replik från Ernst Härslöv, Folkets Värld. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, vi hör här att den här planen inte är juridiskt bindande och att det kanske ska betraktas som ett utkast. Tror ni att kommuninvånarna uppfattar det? Det tror inte jag. Alltså då måste man väl ändå visa sådan hänsyn mot de enskilda kommuninvånarna att man skriver detta mycket tydligt i den här VA eller vattentjänstplanen. Alltså om en enskild fastighetsägare med enskilt avlopp läser detta så kan man ju tänka sig att oj, nu ska kommunen göra någon utbyggnad här enligt då vad som står i vattentjänstplanen med referenser till VA-planen. Hur ska en enskild invånare kunna förstå att ja, detta är bara ett utkast? Detta är inte juridiskt bindande. Nej. Nej, jag tycker det är respektlöst faktiskt mot den enskilde kommuninvånaren att resonera så och att inte skriva ut det. Tack.
Tack för det. Och ordet går då till Ulf Berggren, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och övriga deltagare. Mycket sagt. Jag instämmer i Ernst och Björns synpunkter här och stödjer deras återremiss. Tack så mycket. Tack för det. Det noteras. Finner du att vi inte har några fler talare på listan? Vi fick Thomas Nilsson, Liberalerna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Jag yrkar bifall på kommunstyrelsens förslag. Förstår viss oro här, men vi har tittat igenom underlaget och framförallt på återremissyrkanden. Och det framgår ju framförallt länsstyrelsens utlåtande och de andra också att man tycker ändå att det är en bra utarbetad plan. Sen finns det mycket påpekande både från länsstyrelsen och andra remissinstanser, men kommunen har ändå svarat att man kommer att göra de här. Man har tagit åt sig den kritiken och kommer att göra de revideringarna i kommande versioner. Så jag tycker ändå det framgår ganska tydligt om man läser hela underlaget och hela texten att det här är ett, jag ska, vi vill inte kalla det för utkast, utan den första versionen helt enkelt. Att det kommer att uppdateras. Så att bifall på liggande förslag. Tack för det. Och ordet går då till Johan Lindman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Det jag hade tänkt säga så alldeles precis, så tack för det. Så jag nöjer mig med att bara säga bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Tack för det. Finner då att vi inte har några fler talare på listan. Frågan om vi är redo att gå till beslut. Svarar jag. Ska då justera yrkanden och bifall till kommunstyrelsen har yrkats av Thomas Nilsson och Johan Lindman. Återremiss är yrkat av Ernst Herslov och instämt i det har Ulf Berggren gjort. Är det de yrkanden om mig korrekt uppfattade? Svarar jag. Då det inkommit formellt yrkande ska vi börja med att pröva återremissen. Jag frågar därför om det är fullmäktiges mening att ärendet ska avgöras idag. Ja. Att ärendet ska återremitteras. Ja. Finner att fullmäktige beslutat att ärendet ska avgöras idag. Notering begär och ska verkställas. Följande propositionsordning uppställs. Rösta ja för att avgöra ärendet idag. Rösta nej för att återremittera ärendet. Kan en propositionsordning godkännas? Sa till jag. Votering. Björn Widmark röstar nej. Daniel Talmid röstar nej. Förklara därmed omröstningen avslutad. Den har då utfallit på så vis att 40 ledamöter har röstat ja, 21 ledamöter har röstat nej. Sålunda har fullmäktige enlighet med bestämmelsen om minoritetsåtermiss beslutat att återremittera ärendet med Folkets väls motivering. Vi går då vidare till ärende nummer 7 som är förslag till ny resursoptimeringsplan ROP för Hässleholms kommun 2024-2027. Varsågod. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att anta förslag till resursoptimeringsplan för Hässleholms kommun 2024-2027. Lämna ordet fritt. Vi har Agneta Olsson Enoksson, Liberalerna på listan. Varsågod. Tack för ordet, presidie, ordförande, ledamöter, åhörare och media. Jag tycker det här är jätteviktigt att vi får till den här resursoptimeringsplanen som vi har pratat om länge. Det är viktigt att vi lyfter hållbarhet på agendan ordentligt. Och jag tycker att en enda sak som jag skulle vilja poängtera från Liberalerna,
Det är att vi kommer inte att yrka på en protokollsändring eller protokollsanteckning, men vi vill ta med att om man kunde revidera den istället och titta efter vad som verkligen har hänt varje år, att det inte blir en återrapportering en gång mellan år 2024 och 2027, utan att vi sker en kontinuerlig uppdatering av vad som har hänt under året. Så jag hoppas att ni kan ta med detta som ett tillägg till detta, att det hade varit väsentligt. För annars är risken att det blir en kommunikativ plan som vi då bara blir ett dött dokument. Vi behöver levande dokument som faktiskt man arbetar och agerar utifrån på ett bra sätt. Så tack för året. Tack för det. Finner att vi inte har några fler talare på listan. Är vi redo att gå till beslut? Svar till ja. Finner då att vi bara har ett slag till beslut. Det kommer att stå slag kan bifalla slaget. Svar till ja. Och då är vi färdiga så långt. Vi föreslår att vi tar en kortare paus på 15 minuter. Och jag förklarar därmed mötet ajournerat till klockan 20:20.
Då börjar det bli dags att ta sina platser. Klockan är slagen och jag förklarar härmed sammanträdet återupptaget. Vi ska börja med att notera att det inkommit en sen reservation från Socialdemokraterna och Moderaterna vad gäller återremissen i förra ärendet, där man då alltså reserverar sig till förmån för att ärendet skulle avgjorts idag. Är det någon mer som önskar reservera sig i samma fråga? Vänsterpartiet. Liberalerna. Miljöpartiet. Bra. Då är vi på punkten nummer 8 som är motion om energisäkerhet och näringslivsetableringar. Varsågod. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta att motionen ska anses besvarad. Tack för det. Lämna ordet fritt och först ut är motionären Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och herrare. I första hand yrkar jag återremiss, och om återremissen inte går igenom så yrkar jag bifall till motionen. Och motiveringen till återremissen är att motionen ska remitteras eller skickas på remiss till Hässleholm miljö för ett yttrande, och att frågan ska inkluderas i den pågående revideringen av ägardirektivet. Vi genomgår en energitransformation, en omställning. Det kan upplevas som en risk, men det kan också göras till en möjlighet. Elektrifiering är en av många lösningar för att lösa klimatkrisen. Och därför elektrifieras både transporter och industrier i en stor omfattning. Energiföretagen räknar med en dubblering av energibehov fram till 2045. Alltså att vi kommer att behöva i samhället dubbelt så mycket energi än den som finns tillgängligt idag. Och detta kräver då såklart ett krav på att öka produktionen av energi och kapaciteten i kraftnätet. Många kommuner, inklusive Hässleholms kommun, går miste av nya företagsetableringar på grund av begränsningar i elnätet. Problem med kapacitet och effekt i elnätet är ett problem som drabbar hela Sverige. Men kommunerna har en möjlighet att agera för att förbättra de lokala förutsättningar och motverka problemet. Jag har pratat med företag i Hässleholms kommun som inte kan utveckla vidare på grund av dålig kapacitet i nätet, men också med företag som anger att de kan inte klara sina ägarens krav på att använda till exempel hållbara energiformer. Detta riskerar nedläggningar. Jag har också fått besked om företag som väljer bort Hässleholm för att etablera sig, inte bara på grund av turbulenserna som har funnits i kommunen, men också på grund av det avsaknad kapacitet i kraftnätet lokalt. Många partier här har klagat varandra och anklagat varandra varje gång företagsrankingen kommer upp och vi inte presterar så bra som vi förväntar oss, att vi inte är kraftsamma och samlar inte krafter för att reagera. Men här finns en möjlighet för att göra någonting konkret som kunde utöka möjligheter till utveckling av näringslivet i kommunen. För det här är en verklig begränsning av utvecklingen. Och därför är denna motion nästan ofärgad vad gäller partipolitik. Och jag tackar dess stöd som jag tror det kommer. I alla fall såg jag att ni stödjer ansats 1 och 2 i kommunstyrelsen. Men det är inte bara företag faktiskt i dagsläget som riskeras. I december kunde man läsa i tidningen att det skulle kunna bli märklagt i området i Kristianstad i Hässleholm på grund av att det saknas kapacitet och effekt i nätet.
i de här kalla och mörka månader om året, december, januari, februari. Och det betyder inte bara då att näringslivet riskerar tillgång till energi, men även hushållen och all serviceverksamhet som finns i samhället såklart. Sen finns det säkerhetsenergi för samhällsviktiga verksamheter självklart. I Hässleholm saknades då 2 megawatt och i december startade E.ON det som heter flexibel marknad. Det här är ett sätt att fylla på snabb energi när kapaciteten är begränsad. De har tecknat redan avtal med olika företag i kommunen som har möjlighet att snabbt sätta in produktionen och leverera energi till systemet. Hässleholm Miljö är en av aktörerna redan idag och faktiskt täcker 1,2 mega av 2 som behövs vissa dagar under den här perioden, december till februari. Och det är en intäkt för kommunen för att det här händer tack vare en kapacitet som finns i bolaget och som kan sättas igång när behovet dyker upp. Och som utan att ha till exempel investeringskostnader kan redan företaget få intäkter. Och det här är det som hela motionen handlar om. Kan vi utveckla Hässleholm Miljö för att utöka energiproduktionen? Finns det affärsmöjligheter att förbättra den lönsamheten i bolaget? Kan vi bidra till energiomställningen samtidigt som vi tjänar pengar? Då tycker jag vi borde göra det. Och det är det som motionen handlar om. Och det står i berättningen att det pågår en revidering av ägardirektivet. Jag har inte sett mycket av det. Det kanske har inte funnits här eller så har jag varit inte så uppmärksam på det. Men det skulle vara intressant i så fall att någon berättar vad är syftet med den översynen. Och om någon kan garantera då att det här utvecklingen ingår i den översynen om motionen ska vara besvarad. I annat fall tycker jag att motionen ska bifallas av så många som förstår den problematiken och vill bidra till en lösning och till bättre lönsamhet för det kommunala bolaget. Tack för ordet. Tack för det. Och ordet går då till Hanna Nilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Jag har först en liten ordningsfråga, därför att det är inte motion om fossil, nej, bara så att jag inte går upp och gör bort mig här, tänker jag. Ja, bra. Då så. Den här motionen som Dolores har skrivit, Dolores har skrivit många motioner, men detta är den absolut bästa som jag någonsin har sett från Dolores. Detta är någonting som är jätteviktigt och det är precis i tiden med de här frågorna. Jag förstår inte att inte fler här inne hakar på den här motionen. Detta är ju verkligen någonting som vi hade kunnat utveckla, som vi hade kunnat göra någonting jättebra av. Och precis som Dolores säger, jag är väldigt intresserad också att höra vad HMAB säger om detta. Jag tycker det är lite konstigt att vi inte har remitterat det till dem. Vi kanske inte brukar göra det till bolagen. Jag är lite osäker på om vi brukar göra det, men jag vet ju att den förra oppositionen var ju väldigt kritisk när vi inte remitterade till rätt instanser. Så jag tycker att vi borde göra det. Så att jag kommer faktiskt stödja, Sverigedemokraterna kommer stödja återremissyrkandet. Och skulle inte det gå igenom så yrkar vi liknande som vi gjort i kommunstyrelsen. Bifall på första, andra och sen att den tredje anses besvarad. Jag hoppas verkligen att fler här inne kan fundera igen och tänka, för det här är en jättebra motion och även om vi kanske inte bifaller den sen så är det väldigt intressant att se vad säger HMAB om detta. Detta är en jättestor möjlighet. Jag tittar på Moderaterna. Det här är en fråga som ni i alla fall borde gilla väldigt mycket. Detta är verkligen i tiden och det är det som ni pratar om väldigt mycket om på Riks, precis i den här linjen. Så jag hoppas att fler kanske kan ta sig en funderare och i alla fall bara gå med på en återremiss och se vad säger HMAB om detta. Kan vi,
kan vi göra någonting? Jag är jätteintresserad av att höra deras svar och se, kan det här bli någonting? Så jag tackar dig, Dolores, för den här jättebra motionen. Och många som har vaknat, hoppas att de hör vad vi säger. Tack så mycket. Tack för det. Och nästa talare är Björn Widmark, Folkets Väl. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, kära lyssnare som vill ha hört det mesta vid det här laget. Alltså det är bra magstarkt att Miljöpartiet går fram och påpekar det är energibrist. Det saknas 2 megawatt i Hässleholms kommun och det drabbar företagen och service och hushållen. Ja men det låst har vi sagt hela tiden, vi andra, inte allihop här. Några har ju haft samma linje som ni. Men ni ska ju inte ha kärnkraft, ni ska inte ha det ena, vattenkraft ska ni inte ha. Och med stöd ifrån med vissa myndigheter så vattenkraftverket som gick på utloppet från Hammarmölle damm, nej det får inte drivas och mycket annat. Och så säger ni, men samtidigt så säger ni vi ska behöva dubbla produktionen av ström. Ja det kommer nog behövas ännu mer, men ni är i alla fall överens om minst det dubbla. Och det saknas redan idag. Då frågar Lars Öhman, är ni då så insiktsfulla nu så ni säger ja till kärnkraft? Eller hur ska ni annars kunna fördubbla elproduktionen i det här landet? Alla som vet hur det var här när det var 15 grader kallt och vindstilla i nästan en vecka. Skulle ni ha några vindkraftverk till då? Jag fick betalt om jag använde ström. Minus 25 öre. Och några dagar senare eller några veckor senare så kostade det 6 kronor kilowattimme. Det är något fel i systemet och det är ni som var drivande att förstöra det systemet. Så det var magstarkt. Och vi säger avslag på den här motionen. Här ska politikerna in och komma med lösningar och producera det ena och det andra samtidigt som ni förstört ett fungerande system. Nej, politikerna är inte bra på detta. Och framförallt inte på kommunal nivå har vi inte någonting med det här annat. Vi har ett bolag som, men låt dem sköta sitt. Än en gång. Förvånansvärt att Miljöpartiet kan stå här bara och utan att skämmas tala om att det råder sån brist på energi så vi saknar 2 megawatt och vi har ett behov på sikt av det dubbla. Ja, ni har rätt, men ni har ju inte några lösningar på det, för det är ju ni som bland annat är de som har drivit oss till satt oss i den här situationen. Än en gång, avslag på motionen. Vi har annat att syssla med, en dyrbar motion. Tack för det, och replik har begärts av Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ordförande. Jag tror det är helt irrelevant allt det du säger och dessutom inte sant i alla delar. Det här otäckat behov av energi har knappast Miljöpartiet någonting att göra med. Det är en helt omställning som hela samhället genomgår. Och den här motionen handlar inte om kärnkraft och den här motionen handlar inte om Miljöpartiets politik. Det här är det som Energimyndigheten och energiföretagen och nästan EU driver på och har kunskap om och som du blandar och gör politik av. Så irrelevant, det här handlar om Hässleholm miljö, det kommunala renhållning, fjärrvärme och vattenbolaget kan utöka sina affärer och göra mer pengar av det. Inte av allt annat som du lyfter upp. Tack för det. Och genmäle har begärts av Björn Widmark, Folkets Väl. Varsågod. Ja, ordförande, jag vill bara påpeka för Dolores Öhman när hon säger att Miljöpartiet inte är skyldiga till att det behövs dubbelt så mycket el. Nej, det har jag väl aldrig påstått. Den utvecklingen har inte jag sagt att ni ansvarar för. Den är ju ganska naturlig. Men ni har inte bäddat för att möta det behovet. Tvärtom har ni ju varit de som var drivande att förstöra ett fungerande elsystem som behövde byggas ut till dubbelproduktion. Tack. Tack för det. Och ordet går då till Thomas Haraldsson, Liberalerna. Varsågod. Tack för ordförande, ledamöter, åhörare och media.
Ja, det här är en viktig fråga, Dolores. Jag kan också hålla med om att det är bra att du lyfter de här frågorna. Men som motionen är skriven så är det svårt att kunna bifalla den. När det gäller punkt 1, att man ska utreda möjligheten att etablera ett kommunalt energiföretag, så ska vi absolut inte ge oss in på den marknaden. Däremot är det bra om vi kan titta på vilka möjligheter Hässleholms miljö har för att utveckla sin verksamhet för att vara med och skapa förnybar energi. Det är ju ganska intressant att Sverigedemokraterna stödjer den här punkten. För här står faktiskt att man ska etablera vindkraftverk. Och jag har inte fel för mig så var Sverigedemokraterna emot vindkraft. Men man kanske svängt i den frågan. När det gäller den punkten så är det mesta bra i den. Utom det sista som står där. Att man ska ge sig in och sälja energitjänster. Till exempel installation och solcellsanläggningar. Vi ska absolut inte in och konkurrera med dem. Företag som redan finns på marknaden. Låt dem sköta det. Men de första raderna i den punkten tycker jag är bra och det ska man titta på. När det gäller den tredje punkten så är den också bra. Det är väldigt viktigt att vi tittar på kapaciteten och effekten i elnätet. Framförallt för de företag idag som kräver mer energi. Och framförallt när vi ska etablera ett nytt industriområde ute på Norden. Då måste vi ju se till att när det industriområdet ska bli klart så måste det finnas energi till de företagen som vill etablera sig där. Så när det gäller de här tre punkterna så skulle jag kunna tänka mig att rösta avslag på 1, lägga tilläggsyrkande på 2 att stryka det sista med solcellsanläggningar och yrka bifall till punkten 3. Men eftersom Dolores själv vill ha en återremiss så stödjer jag den i första hand. Och faller den så yrkar jag avslag på 1, lägger tilläggsyrkande på 2 att ta bort det här med att sälja energitjänster och bifall till punkt nummer 3. Tack. Tack för det och där inlägget har föranlett replik från Herr Nilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Och tack så jättemycket Thomas Haraldsson att du hjälpte mig här. Det hade varit fruktansvärt om någon här hade trott att jag var för vindkraft. Men, och det är faktiskt som så att vi tog faktiskt upp det i gruppen. Men det står ju i punkten bara exempelvis vindkraft. Och eftersom att vi vet att i Föpen inte något av HMABs områden utpekades som område för vindkraft så sa vi att då kan vi köpa det ändå. Men jag tycker det är bra att jag får förtydliga att jag vill inte ha någon vindkraft. Men de andra tycker jag är väldigt bra. Tack. Tack för det och ordet går då till Hans Edvall, Centerpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. För er som undrar så har jag 2 handsprit här uppe nu. Tack så hemskt mycket för det. Vi från Centerpartiet, vi tycker detta är en bra motion. Vi hamnar väldigt märkligt också i Liberalernas ställningstagande, väldigt likt. Vi hade tänkt gå upp och yrka bifall på att-sats 2 och 3 i motionen. Att-sats 1, att vi ska på något sätt skapa ett nytt elverk eller bilda ett nytt elbolag i Hässleholm. Det vi sålde som vi använder bland annat i våra pensionsskulder nu. Det finns inte på kartan. Det ska vi absolut inte göra. Men utredningen att men nummer 2, det här med Hässleholm miljö, det är ju absolut någonting man bör titta på. Vi tolkade inte riktigt det samma slutet som Haraldsson gjorde här, installation av solcellsanläggning. Men vi kan ha fel. Jag tänkte att de skulle ha egna solcellsanläggningar på de gamla nedlagna deponierna och liknande. Men det kan vara feltolkning från vår sida, men det var så vi tänkte. Och sen är ju punkten 3 också genialisk gällande kapaciteten och effekten. Det är jätteviktigt för företagsetablering att vi har koll på detta. Men eftersom det nu har kommit ett återremissyrkande så kan vi ju tänka oss att stödja det så Hässleholm miljö kan få tycka till. Liten känga till svaret egentligen som man gav att man överlåter till när vi gör ett nya ägardirektiv. Det blir lite svårt att göra nya ägardirektiv om man inte vet vad det innebär de nya ägardirektiven. Så det blir moment 22 om vi inte bifaller egentligen 2:an och 3:an kan jag känna. Men från Centern stödjer vi ett återremissyrkande. Tack. Tack för det. Och då uppfattar jag det som att det yrkandet du har det är enbart att du stödjer återremissyrkandet. Ja. Ja.
Bra, då har vi uppfattat det korrekt. Ordet går då till Ernst Herslov, Folkets Väl. Varsågod. Tack för det, ordförande. Vi pratar nu om verksamheter som överhuvudtaget inte ligger inom kommunala regionerna. Jag är normalt sett decentralist, men just elsystemet, det ägnar sig mycket väl åt att centralisera produktionen. Man ska ha stora anläggningar utspridda på ett fåtal platser i landet. Vi hade ett av världens bästa elsystem för 20-tal år sedan med vattenkraft i norr, kärnkraft i söder, väl utspritt över landet så att de som använder elen hade säker el 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, 365 dagar om året. Idag är det inte så. Det är totalt sönderslaget av framförallt Olof Sörmans parti i riksdagen. Och nu står vi där och nu vill man alltså att kommunen ska gå in och åtgärda detta. Det är bisarrt får jag nog säga. Dessutom om man går in och tittar på de här energislagen som man nu vill utreda att kommunen ska hantera, vindkraft, solkraft. Det bara destabiliserar systemet. Det har man ju sagt nu i flera år att mer vindkraft i systemet förstör det vi har. Man förstör stabiliteten. Man kan inte hålla frekvensen med mer vindkraft. Man måste ha stora turbiner, stora generatorer som håller den här hela elsystemet i stabilitet. Och jag tycker inte att Hässleholms kommun ska bidra med att destabilisera vårt nationella system. Det finns ingen anledning. Vi ska inte lägga resurser på de här utredningarna helt enkelt. Och som andra har sagt här tidigare, kommunen ska definitivt inte gå in på konkurrensutsatta marknader och konkurrera med de som förstår energimarknaden. Det gör inte kommunen. Så jag yrkar också på avslag på hela motionen. Ja, nästan på. Tack för det. Och det här inlägget har föranlett replik från Anders Edvall, Centerpartiet. Varsågod. Tystnad i salen. Tack, ordförande. Det var lite off topic, det som Ernst var uppe. Jag vill be om ursäkt, jag kommer fortsätta lite där innan jag hittar tillbaka mig i spåret. Ernst, det känns som att du har missat hela teknikutvecklingen, vad som kommer att hända i vårt elnät och har gjort de senaste 20-25 åren. Förr i tiden när det inte fanns något bättre hade man en produktionsställe med all kapacitet som du försökte skiffla ut i hela världen. Så fungerar det inte längre och så ska det inte fungera. Vi har gott om mikroproducenter som har solceller på taket. Alla vill producera sitt egna. Och det är av säkerhetsdelar man har det också. Backup-lösningar som fungerar när det har varit en storm ute och elnätet inte fungerar som det ska göra. Och det här att du säger att vi ska inte ge oss in på elmarknaden. Nej, det ska vi inte göra i det sättet att vi ska bilda ett elbolag. Men att vara en producent som precis som vilken privatperson eller företagare som helst som har en solcellspark eller lite solceller på taket där vi redan idag producerar energi borta på fjärrvärmen och att vi hade kunnat öka den eller komplettera den är ju någonting som är positivt för skattebetalarna. Och även de som är användare av fjärrvärmetjänsterna och liknande idag. Så att utreda det kan ju inte vara fel om det är möjligt att genomföra det. För det är det man ska titta på. Vi står inte här idag och fattar något beslut om att vi ska verkställa det. Det ska utredas där Hässleholm miljö nu när om det återremitteras ska återkomma med ett svar att är det realistiskt möjligt eller är det inte realistiskt möjligt? Och är det inte realistiskt möjligt, ja då är jag övertygad på att det kommer att bli ett avslag av den här motionen när den kommer tillbaka. Tack, ordförande. Tack för det och genmäle begärt av Ernst Herslov, Folkets Väl. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, jag vet inte vilka experter Anders Edvall använder sig av vad gäller elsystemet i landet. Men
det är ovedersägligt faktum att nedstängningen av ett antal kärnkraftverk har gjort hela elsystemet instabilt. Och man bygger på den instabiliteten med varje enskilt vindkraftverk man inför i systemet. Så är det. Kan jag bara konstatera att i dagens tidning så stod det om ett litet vattenkraftverk i Osby. Och vad vill man göra där? Jo, länsstyrelsen vill riva upp det. Så det här med vattenkraft i småskalig variant i kommunen, då har man en dust med länsstyrelsen framför sig. Som vill av diffusa skäl, så bland annat då, riva ut existerande vattenkraft. Så där bäddar man ju inte väl för framtida duster med länsstyrelsen. Och sen när det gäller att kommuner ska gå in på marknadsutsatta områden. Jag kan bara säga fiber. Hur gick det? Tack. Tack för det. Och ordet går då till Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och herrare. De här romantiska synen på de gamla goda tider hjälper verkligen oss inte vidare i utvecklingen. Den tiden är över, det är ett faktum. Och nu är frågan, hur ska vi göra med de här små producenter, med den här flexibiliteten som finns i systemet och som hela systemet är införstått och som utvecklas den tekniken som just Anders nämnde här. Att man utvecklar ny teknik hela tiden som just säkerställer balansen i nätet. Och det är inte Miljöpartiet och det är inte ens Sverige. Det här är hela Europa och det här är hela världen. Så det är ett faktum. Och istället för att titta tillbaka och gråta över det som har varit, är det bättre att vi tittar framåt och ställer om och förbereder oss för att det som komma skall. Och det är en flexibel energimarknad där det finns små producenter, där det förnyelsebara efterfrågas och där vi ska ha en ny marknad helt enkelt. Och när det handlar till att gå ut på konkurrensutsatta marknader, jag har stor respekt för det privata näringslivet och kommunen ska aldrig gå in i de uppdragen som kommunen inte har ålagt i kommunallagen. Men vi pratar om ett aktiebolag som jobbar på marknadsförutsättningar när det kommer till energimarknaden. Så att här finns det inga juridiska diskussioner på att vi har allt möjlighet i världen att göra affärer som ägare till ett aktiebolag som har energi som ett affärsområde. Härlig, tack Hanna för argumenterande som hjälper lite att tänka om. När jag beskriver ibland mina emotioner får jag erkänna att jag är lite fler. Det skulle vara bättre med lite fåordig. Det är bara en utredning. Motionen anger inte att peka någon riktning. Motionen beskriver vad som kunde utredas. Det är det som man vill inte visa på vad svaret blir från utredningen. Va? Men jag förstår era synpunkter utifrån era olika politik och synpunkter kring de olika delarna. Men motionen har inte för avsikt att peka på ett särskilt sätt att lösa frågan. Frågan är, ska inte det kommunala energibolaget utvecklas. Och därför jag tackar för också stöd till återremiss och hoppas att det kanske några fler funderar på att stödja återremissen. Tack för det. Och där inlägget har förhandlat replik från Ernst Härslov, Folkets Väl. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, jag kan inte avhålla mig från att kommentera vad Dolores säger. Alltså, det här med flexibelt kraftbehov. Vet ni vad man kan översätta det med? Rullande avstängningar.
Det är det som är flexibiliteten. Man får stänga av efterhand som elen inte räcker till. Eller när det inte behagar blåsa. Det är flexibel kraftanvändning. Sen så hänvisa till Europa. Det är väl ett dåligt exempel. Europeiska kraftsituationen är en katastrof idag. Ska vi bygga fast oss i samma system som man har i Europa som har visat sig totalt värdelöst? Titta på Tyskland. Titta på Danmark. Skyhöga elpriser och el när det behagar blåsa. När det inte blåser, vad gör man då? Jo, då eldar man sina kolkraftverk för fulla muggar. Eftersom man har stängt ner kärnkraften. Så kommunen ska inte lägga sig i detta. Regeringen har redan gått in på att kärnkraft ska man ha i det längre perspektivet. Och majoriteten är överens om detta. Och i det kortare perspektivet för att försöka lappa ihop det som tidigare regering har förstört. Ja, det blir till att sätta igång kraftvärmeverk, gasgeneratorer som har de här systemspecifika egenskaperna som vattenkraft och solkraft inte har. Så att avslag på motionen. Tack för det. Och innan vi går vidare så vill jag bara be Dolores om att inkomma med motiveringen till återremissen skriftligt. Så hade det uppskattat och underlättat. Ordet går till Anita Petersson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Jag vill bara stödja återremissen som flera har nämnt. Eller jag, vi i Vänsterpartiet stödjer den. Tack. Tack för det. Ordet går till Lena Wallentheim, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande, alltså jag vet inte riktigt fullständigt klart för mig det här återremissyrkandet, men jag har hört talas, eller det sägs här uppifrån att man ska remittera det även till Hässleholm miljö. Stämmer det? Som sagt så har vi begärt att få det skriftligt. Det är det som har sagts här uppifrån. Det är klart att jag blir lite konfunderad när man står med den här motionen. För det första är att man inte tar upp de här diskussionerna redan tidigare när vi sitter i kommunstyrelsen. Men också skulle jag vilja säga så här, de här tre punkterna som vi kan läsa upp. Utreda legala, marknadsmässiga och miljömässiga aspekter för etablering av ett kommunalt energibolag. Alltså handlar det om att vi ska skicka det på återremiss till Hässleholm miljö? Eller är det kommunen som i sådana fall skulle diskutera det? Vad tjänar det till att det ena kommunala bolaget i det här läget ska tala om kommunen skulle starta upp det? Sen var det att analysera Hässleholm miljö. Ja, vi har ju varit ute på dialogmöten och diskuterat, och redan idag fick vi ju veta att man ute på Hässleholm miljö producerar el. Jag tittar på ordförande, främst till sitt eget bruk naturligtvis, men i andra hand så säljer man också det vidare. Det som blir överskottet, eller hur nu ska uttrycka det. Och sen utreda kommunens förutsättningar vad gäller kapacitet och effekt i elnätet för att husera nya och utökade näringslivsetableringar. Är det vårt kommunala bolag som det ska gå på remiss till? Eller näringslivsetableringarna ligger på kommunens fögderi som vi har under kommunledningen? Och där vi också diskuterar om att när vi nu anställer en ny strateg som ska jobba med både infrastruktur och annat, också ska jobba med just energiförsörjningen och de strategiska bitarna. Alltså, jag blir lite konfunderad när man säger att det ska remitteras till vårt bolag. För många av de här punkterna tycker jag väl ändå så att säga, det är kommunen och dess ägare som i sådana fall ska diskutera den här frågan. Och sen så eftersom vi nu sitter med de här ägardirektiven och ska ta fram dem, så kommer de ju också bli ett forum för diskussioner i politiken. Och är det så att man tycker att vi skulle vilja stärka Hässleholm miljö med något ägardirektiv som pratar om den här att producera mer el i sådana fall, så kommer det ju tas upp i ägardirektiven. Men just det här, vad ska vårt bolag svara på om att etablera ett nytt bolag? Och vad ska de svara på när det gäller näringslivsetableringar, när det är väl inte Hässleholm miljö som sitter i de första diskussionerna om de frågorna? Det skulle jag gärna vilja ha ett svar på. Tack för det. Och där inlägget har föranlett två repliker, var den första begärts av Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod.
Tack Lena för frågan. Nu har jag skickat den till Louise. Har du, är det rätt mail till Louise? Ja. Och då skrev jag att det är att för ett yttrande så klart att det är kommunen som behandlar och bereder svaret, avslag eller bifall. Men ett yttrande om frågeställningar. Det är så jag har uttalat det tidigare och nu har jag skrivit det också skriftligt. Jag har ingen tvekan om instämmer fullständigt i allt det du säger. Det är kommunen som är ägare och det är kommunen som utreder och det är kommunen som driver. Men det kan vara kutim och även i diskussioner kring ägardirektivet och i olika dialoger mellan bolaget och sitt ägare så finns det alltid frågeställningar där man frågar varandra och samtalar och diskuterar och dialogerar. Så det är det som är min avsikt. I övrigt det enda som beredningen avhandlar är att det här skulle skickas till den här diskussionen om ägardirektivet och det är bara 4 rader och jag tyckte det var en väldigt begränsad beredning med tanke på hur omfattande och viktigt motionen är i sig. Så det är mitt tillgivande. Tack för frågan. Tack för det och nästa replik på Lena Wallentheims inlägg går till Thomas Haraldsson, Liberalerna. Varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter, presidie, åhörare och media. Ja, för vår del i Liberalerna så tolkade vi det som att det var punkt nummer 2 som Hässleholms miljö skulle yttra sig över i så fall. För punkt nummer 1 är ju naturligtvis en fråga som vi här i fullmäktige måste fatta beslut om vi ska inrätta något nytt bolag. Det ska ju inte Hässleholms miljö yttra sig över. Så för vår del så är det absolut inte det de ska yttra sig över. När det sen gäller nätet och kapaciteten där så måste det göras i samråd med nätägarna. Sen vem som ska göra det, om det ska vara den här strategen som du nämner eller någon annan, det har vi inte tagit ställning till. Men att kommunen engagerar sig i frågan är viktigt. Och diskutera den med nätägarna hur vi kan se till att öka kapaciteten i näten. Så är det så att Hässleholms miljö ska yttra sig över mer än punkt 2, då tar vi tillbaka vårt återremissyrkande och yrkar, som jag sa, avslag punkt 1, lägger tilläggsyrkande punkt 2 och yrkar bifall till punkt 3. Men det får vi ju höra här vad som är sagt. Sen ska jag bara nämna för till Ernst, du pratar bara om vindkraft och solceller, men det finns något som heter värmekraft som de här energibolagen eller fjärrvärmeverken kan leverera som är jätteviktigt att man kan stötta med. De ska vi naturligtvis vara glada över att vi har lokalt. Så att det är inte bara sol och vind. Tack. Tack för det. Bara innan vi avslutar, är det så att vi ska uppfatta att du har inget... Du vill få den uppläst. Ja, okej. Okay. Det är inte så att du har en egen motivering alltså. Nej. Då går det till Urban Widmark, Moderaterna. Varsågod. Tack. Ordförande, ledamöter och åhörare. Vi fick frågan här i fullmäktige varför, alltså vi moderater, varför från Sverigedemokraterna, varför vi inte bejakar den här motionen. Och svaret är ganska enkelt. Vi är nog överens om att energifrågan är väldigt viktig, både avseende alltså kapacitetsbrist i produktion och i nätet. Det är ett oerhört allvarligt stort problem vi har i samhället och det hämmar tillväxten. Det är många företag i Skåne som inte har kunnat etableras med anledning av den här kapacitetsbristen. Från Moderaternas sida så landar vi i slutsatsen att vi förespråkar privata alternativ. Vi tror att marknadskrafterna är att föredra framför kommunala och statliga aktörer. Vi har provat det också och kan se exempelvis på Vattenfalls agerande och det har väl kanske inte alltid fallit så väl ut. Man kan väl också ställa sig frågan om detta verkligen är en kommunal uppgift och att vi ska dra igång ett kommunalt bolag som ägnar sig åt detta. Likaså finner det märkligt att man skulle då remittera det här till HMAB att yttra sig över. Så är en del konstigheter i detta. Så jag yrkar bifall till liggande förslag. Tack.
Tack för det. Och vi kan då passa på att läsa upp i och med att det har begärts Dolores motivering. Den lyder då så här. Att Dolores Öhman yrkar i första hand att ärendet ska återremitteras till Hässleholm Miljö AB för inhämtande av yttrande utifrån bolagets perspektiv. Det är det som är motiveringen. Ordet går då till Ernst Härslå, Folkets Väl. Det är alltså möjligt också att komplettera eller ändra den motiveringen om det är så att man vill göra det. Varsågod. Tack för det, ordförande. Jag bara en kort förtydligande till Thomas Haraldsson. Jag nämnde ju kraftvärmeverk som måste till i det korta perspektivet. Och om det ska göras i Hässleholms kommuns regi, det är jag mycket ytterst tveksam till. Vi har väl tillräckligt med andra problem. Så att jag instämmer också i föregående talares marknadsvurm vad gäller detta. Det ska inte kommunala bolag eller förvaltningar in i. Tack. Tack för det. Finner då att vi inte har några fler talare på listan. Ja, jag pratar medvetet långsamt. Då fick vi Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ordförande. Nej, men jag hör vad som sägs i salen. Och meningen var i det här utifrån bolagets perspektiv är att bolaget begränsar sig till de delarna som de kan ha en åsikt om. Och då inkluderar det inte kanske punkt ett i motionen. Jag tror att det tydliggör en del kritik som förekom under debatten. Då kompletterar vi skrivningen med det. Bra, då har vi inga fler talare på listan. Fråga om vi är redo att gå till beslut. Så till jag. Vi ska börja med att justera yrkanden. Så som jag då har uppfattat det så har Dolores Öhman yrkat återremiss med den motivering och komplettering som hon nyss läste upp. Instämt i det har Hanna Nilsson, Thomas Haraldsson, Anders Edvall och Anita Petersson gjort. Bifall till motionen har i andra hand yrkats av Dolores Öhman i det fall att återremissyrkandet skulle falla. Avslag har yrkats av Björn Widmark och Ernst Härslov. Hanna Nilsson har lagt ett yrkande i enlighet med det som Sverigedemokraterna också la i kommunstyrelsen. Och Thomas Haraldsson har i andra hand också lagt ett annat yrkande som vi har uppfattat på så vis att motionens första att-sats ska avslås samt att ett tilläggsyrkande på motionens andra att-sats ska läggas. Och det uppfattar vi inte riktigt vad det tillägget skulle vara. Man skulle stryka någon del. Man skulle stryka sista delen. Okej, då kommer vi komplettera med det. Och då att den tredje att-satsen skulle bifallas. Utöver det så har Urban Widmark yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag. Har Lena också? Jag uppfattar inte. Nej, vi har inte uppfattat att du har yrkat det. Jag frågar då om de yrkanden är om mig korrekt uppfattade. Svaret är ja. Då det inkommit formellt yrkande ska vi börja med att pröva det. Jag frågar då om det är fullmäktiges mening att ärendet ska avgöras idag. Att återremittera ärendet. Finner att fullmäktige beslutat att ärendet ska avgöras idag. Votering begär och ska verkställas. Följande propositionsordning uppställs. Rösta ja för att avgöra ärendet idag. Rösta nej för att återremittera ärendet. Kan en propositionsordning godkännas? Svarte ja. Votering. Björn Widmark röstar ja.
Daniel Talmid. Nej. Röstar nej. Margaret Segerstein. Röstar ja. Och det kom där. Förklara därmed omröstningen för avslutad. Den har då utfallit på så vis att 31 ledamöter har röstat ja, 30 ledamöter har röstat nej. Sålunda har fullmäktige i enlighet med reglerna om minoritetsåterremiss beslutat att återremittera ärendet. Vi går därmed vidare till punkten nummer 9 som är motion om fossilbränslefri fordonsflotta. Varsågod. Yes. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige följande beslut. Punkt 1. Motionen bifalles vad avser punkterna 1 och 2 på så sätt att kommunstyrelsen ges följande uppdrag. A. Under år 2024 göra stadga uppföljning enligt riktlinjer för resor, trafik och fordon i Hässleholms kommunkoncern avseende hur policy för resor, trafik och fordon i Hässleholms kommunkoncern följs och vid behov beslutas om korrigerande åtgärder samt att framgent göra sådan uppföljning årligen. B. Utreda varför ovannämnda riktlinjer inte följts vad gäller införskaffande av fordon enligt anvisningar som närmare framgår nedan i avsnitt 2. Och punkt 2. Motionen i övriga delar ska anses besvarad. Tack för det. Jag lämnar ordet fritt och först ut är motionären Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och herrar. Det är väldigt positivt att kommunstyrelsen kommer nu och följa upp den här rutinen. Uppföljningen är grunden till respekt för tagna beslut. Utan uppföljning kan vi inte säkerställa att de besluten som tas verkligen genomförs. Den här motionen handlar då om, jag ska ta fram, jag ber om ursäkt. Jag tänkte också prata, det var Agneta som sa när vi beslutade om resursoptimeringsplanen hur viktigt det var med de här täta uppföljningar. Och jag tänker att det här är en systematik, styrmodellen som kommunen behöver ha där man kan säkerställa att tagna beslut verkligen följs upp. Och inte minst idag hade vi också vattentjänstplanen och där har vi redan sett att det behövs förändringar. Och återigen där hur viktigt det är att kommunstyrelsen sköter sitt ansvar att följa upp kommunens verksamheter på så sätt att man säkerställer att tagna beslut verkligen genomförs. Enligt Sveriges klimatmål ska utsläppen från inrikestransporter minska med 70% senast 2030 jämfört med utsläppen från transporter år 2010. Många kommuner föregår med gott exempel genom att effektivisera transporter och skaffa fossilfria fordon. Till exempel Trollhättan och Stockholm har 94 procent av lätta lastbilar är fossilfria. Och i Skåne har vi två goda exempel i både Lund och Eslöv. Där det ena har 95 respektive 89 fossilbränslefria drivmedelsförbrukning. Men i Hässleholms kommun som hade ett ambitiöst mål i den gamla energiplanen om att ha fossilbränslefria transporter år 2020 nås endast 36% av alla transporter i vår kommun är fossilbränslefria. Det är ett ganska stor skillnad. År 2017 beslutade då kommunstyrelsen om de här riktlinjerna och det är kommunstyrelsen som ansvarar för en effektiv implementering av riktlinjerna och ska årligen följa upp dessa och vid behov besluta om korrigerande åtgärder. Och detta hade aldrig hänt och nu tar kommunstyrelsen på sig ansvaret och kommer att göra det.
Enligt de här riktlinjerna ska fordon som införskaffas en liten prioritering som säger att högsta prioritet är fordon som drivs med biogas, el eller laddhybrider. I andra hand kommer dieselfordon som är godkända för biodiesel, alltså fossilbränslefri diesel, och övriga fordon som till övervägande del drivs med förnyelsebara drivmedel. Tredje alternativ, miljöklassad bensinfordon och miljöklassad dieselfordon, undantagsvis dieselfordon och bensinfordon. Och införskaffning av fordon som främst drivs av fossila drivmedel, alltså prioritet 3 och den här fjärde som är undantag, ska motiveras och behovsbedömas. Och i det fall fordonet kan drivas både med förnyelsebar energi och fossilbränsle och fossilfri energi ska det förnyelsebara drivmedlet prioriteras. Men trots detta så köptes det 25 nya personbilar år 2020 och endast ett var endast en fordon var en elbil och sex var elhybrider och övriga var bensin- och dieselbilar. Och 2019, året innan, köpte omsorgen en enda ren elbil och 40 dieselbilar. Och det är därför den här tredje ansats i motionen är också viktig. Det är den som handlar om att göra en energikartläggning för att det visar sig exempel och projekt som har körts inom näringslivet faktiskt. Att när man gör en sån översyn så hittar man på att total kostnad av priset på fordon blir billigare när man köper fossilbränslefria alternativ. När bilarnas totalkostnad räknas in, inklusive inköp, skatter, förmåner, bränsle och andrahandsvärde, leder omställningen till fossiloberoende fordon vanligtvis till en besparing. Och man har sett då en besparing mellan 5-8%, alltså en ekonomisk besparing. Och därför tycker jag att det är positivt att ansats 1 och 2 är besvarade och att det här genomgång kommer att genomföras genom genomlysningen och uppföljningen. Men jag yrkar också bifall då till ansats 3 i motionen och ansats 4, eller punkt 3 och punkt 4 i motionen. Ja. Tack för ordet. Tack för det. Ska vi alltså uppfatta att det är kommunstyrelsens förslag plus det är de bifallssökande? Exakt. Ja. Ansats 3 och 4 i motionen. Ja. Helt rätt. Tack för det. Då går det till Johan Peltonen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, herr ordförande. Jag tänkte gå tillbaka lite i tiden. Och ungefär 100 år. När bilen inte kallades för bil utan horseless carriage runt 1880. Tittar vi på vad som hände just då så är det fantastiskt intressant med att jämföra det med vad som händer precis just nu. 1905 var 40% av fordonsflottan i USA just elbilar. Men 1930 fanns ingen elbilstillverkning kvar. På den tiden, lika som Tesla och liknande som finns idag, så var det namn som General Electric, Baker, Detroit Electric med flera. Men mitt under den här hypade tiden med elbilar så började växa i löpsedlarna som kom efter varandra. Det handlade om laddbrist. Det handlade om överbelastade elnät, för hög totalvikt på fordonen, stort slitage på vägarna, problematik med brytning av giftiga mineraler och metaller. Och framförallt så var det varning för beredskap i händelse av krig.
har Miljöpartiet med historien så att man inte begår samma misstag igen? Det är lite grann som jag undrar över det här eviga repeterandet av elbilar. Men hur som helst så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, och ordet går då till Thomas Haraldsson, Liberalerna. Varsågod. Tack för det, ordförande, presidieledamöter, åhörare och media. Ja, den här motionen tycker jag är lite konstig. För det hade egentligen räckt, Dolores, att du bara hade påtalat att man inte har skött den här kontrollen av hur vi har hanterat de sakerna som är tagna sedan tidigare. Det finns ju både riktlinjer för resor, trafik och fordon, och det finns en policy för detsamma. Det står ju precis alla de sakerna som du räknar upp här. Och därför tycker jag inte det finns någon anledning till att diskutera dem vidare. I så fall måste du motionera om att vi ska ändra i policyn eller i riktlinjerna. Däremot bekymrade mig, vi tog ett beslut, jag tror det var 2021, om inrättande av en fordonsenhet som skulle sköta de här inköpen av bilar, skötsel av bilar, se till att vi fick rätt bilar när vi skulle köpa någonting. För det här har ju gått lite High Chaparral. Omsorgen har vissa tillfällen köpt elbilar. Ja, då fanns det ingen laddinfrastruktur. Då kunde de inte ladda dem. Nästa gång köpte de bensin- och dieselbilar för att det inte fanns laddning. Och då ska de nu ha kritik för det, för att de köper den typen av bilar. Vi måste ju göra det här i rätt ordning. Först måste vi ha en fordonsenhet som fungerar. Det finns idag, mig veterligen, en person som jobbar med det här, och de jobbar säkert bra och gör det de ska, men jag tror inte att det räcker. Vi måste se till att vi får en fordonsenhet som vi hade uppe till beslut 2021, som är fungerande och som tar hand om de här sakerna. Vi måste se till så att det finns en laddinfrastruktur för de elbilar som vi i så fall ska införskaffa. Sen tror jag inte att alla ska vara elbilar, rena elbilar. Hemtjänsten och showbilar kan inte vara rena elbilar. De måste kunna köras på minst 2 drivmedel, för att annars så kanske de står stilla när de verkligen behöver köra ut. Men än en gång, det här måste göras i samråd med en fordonsenhet som är värd namnet. Så vi måste börja i den änden. Tack. Tack. Och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, och det här inlägget har då föranlett replik från Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ordförande. Jag känner mig lite trög. Vill Thomas kanske förklara återigen hur jag bör skriva motionen? Tack. Tack för det, och återgår då till Björn Widmark, Folkets Väl. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, lyssnare, skattebetalare som är intresserade av kommunal verksamhet, för det är det vi diskuterar här igen, eller borde diskutera här. Men i vanlig ordning så brukar det ju vara det som egentligen inte borde ligga på vårt bord som prioriterade ämnen som tar upp mest tid. Den här motionen, den skulle inte vara på, enligt vår uppfattning, behandlats här. Den tiden vi har tagit upp med denna liksom förra. Vi yrkar på avslag. Sen när det gäller beslut, de måste, för att de ska följas upp och kommunstyrelsen ska känna sitt ansvar, så måste man motionera om det. Alltså tänk själva, ska vi motionera här varje gång som vi har fattat ett beslut för att det ska kunna följas upp? Vad sysslar vi med egentligen? Och sen så var det mer elfordon, trots att redan har ju Dolores Öhman själv sagt att det behövs dubbelt så mycket ström. Ja. Och sen så nämner Dolores Öhman utan att blinka att elbilarna, de är fossilbränslefria för de går på el. Men herregud, var produceras strömmen av? Om nu den elen som kommer här riktigt kall vinterdag kommer från oljekraftverket i Karlshamn eller transporterar på en ledning från kolkraftverken i Tyskland och Polen, och så tar vi och fyller elbilens batteri med den strömmen, är den fossilbränslefri? Ja, i Dolores Öhmans värld är den såklart det. För ni lever ju i någon sorts konstiga drömmar. Helt orealistiskt. Det är tur att ni är ett litet parti på riksplanet. För det är ju där det avgörs. Här skulle vi inte ens hålla på och käfta om de här sakerna. Tack. Avslag.
Tack för det. Och replik har då begärts av Dolores Öhman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och herrar. Du förlänger debatten, Björn Widmark. Du som vill göra det kort och bara håller på att hoppa på mig. Jag har inte sagt någonting om elbilarna. Jag har läst från ett dokument som gäller och som är beslutat i kommunen. Så att alla de här påståenden som du säger att jag sa är inte riktigt korrekta. Men låt oss göra debatten kort. Nu finns ingen på talarstolen. Så jag tycker att det är väldigt intressant att diskutera politik. Och jag tycker att det är givande med olika åsikter. Men det här, när man verkligen vill gå på mig och oavsett vad jag säger, så kommer man upp och säger att jag sa något annat och hoppar på mig utan att ha sakliga saker att säga. Det uppskattar jag inte. Tack för det. Jag finner då att vi inte har några fler talare på listan. Är vi redo att gå till beslut? Svarar jag. Vi har då uppfattat att det finns tre förslag till beslut. Dels har Dolores Öhman ökat bifall till kommunstyrelsens förslag samt med den komplettering då att det ska vara bifall på att-sats 2 och 3. Bifall till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Johan Peltonen och Thomas Haraldsson. Och avslag har yrkats av Björn Widmark. Är de yrkanden av mig korrekt uppfattade? Svaret är ja. Jag avser då att ställa dem emot varandra och vi börjar per acklamation. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Att bifalla Dolores Öhmans yrkande? Ja. Att avslå ärendet? Finner att fullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Och reservation Folkets väl till förmån för eget yrkande. Nej, du yrkade eller du röstade väl? Nej. Du kan reservera dig, är det du kan göra. Ja. Okej. Okay. Då är vi... Miljöpartiet reserverar också sig till förmån för förslag. Då är vi igenom hela listan för idag. Jag önskar er en fortsatt trevlig kväll och förklarar härmed sammanträdet avslutat.